Hej! Come on.
Stanna. Thank you.
Lite skruvna tillbaka nu. Vi kommer att gå upp från Valleby för ett tag. Och samtidigt med en hjärta till Valleby, vilket gör att Valsund kan gå ut för det. Nu har jag lite skruvna uppåt. Norge till Sören kan göra räckningen till tredje ryttaren. Men en räckningsmiss gör att Valsen går ut i ledningen inför den tredje sträckan. Där har Tia kommit upp i Sören och ska växla ut till Halleby's tredje ryttare som är Madeline. Hoppa igen! Dra! Här kommer Valsen och ska växla ut i kappan, en liten räckningsmiss där i den norska laget som också ska växla ut i kappan. Räckningsmiss även där, att Hedvig kan rida upp i ledningen. Hedvig! Spin! Ta tillbaka bollen! Lägg tillbaka den och ta upp den andra! Jag har även Valsen missat, verkar det som, så att Hedvig ska rida tillbaka. Att Norge har ledningen här och ska bara pricka tummen för att gå in på 4 poäng. Och då har de snitt. 4 poäng till Norge. Och då vänder du. Ring nu. Har sockan i tummen eller inte. Där får Oskar i sin socka och kan rida in för 3 poäng. En jämn bra start. Alla tre lagen är på väg upp och hämtar flaggan i princip samtidigt. Nu kan man välja lite olika färger. Det är tid att skatta. Sitt högt. Bak med kroppen. Bra, det är bra. Jättebra. Norge växlar först. Före Halleby. Tillbaka, sätta upp. Han har en liten miss där, det är en flagga som är styr. Norge har till pappan på banan. Upp, upp, upp! Det var inte hennes finne. Sätt dig upp och så tar du upp den igen och sätter i. Det var inte hennes finne. Ja, det var... Så tar du upp den och sätter i den igen. Såja, bra! Kom igen! Nu är det lite skruven för alla tre lagen. Fram i klärställningen, där får Valsingen sin sista flagga och vi växlar ut i sitt hattband. Herregud, vad sparkar på den här. Man gör så. Sätt dig tunn, det går bra till att sätta dig tunn. Sätt dig tunn. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Här är det.